Ja, idag blir det då pulvermos och stekt lök och så ska du ha lite stekt kolkål till här då. Med lite lingon och sådär då, så att det tror jag ska bli gott. Ja, då har jag rökt om moset här nu då. Jag har satt pulvermos, klassiskt potatismos Felix då. Så att jag har haft det i lite smör och vitpeppar och salt och så att det smakar gott nu. Och sen har jag haft lite kolkål med den med löken och sådär, steker den nu och ska vända på dem. Ja, det har blivit lite färg på lite soja också och, liksom, och lite ja, krydd och sådär, så att jag vänt på dem igen så att de ska bli förbrända bra. Ja, då har jag haft folkoven och stekta löken där i en sås, så ska jag ta och steka lite ägg också. Ja, då var det diskat och klart och sådär och sparat till eftermiddagen där också då. Så att då har jag där dagens portion idag då. Så jag har där för att jag ska ja, bli lite pigga på eftermiddagen och sådär. Så att pulvermos då med stekt folkoven, lök och ägg och lite lingon och sådär. Så ser vi dinner time och ha det bästa loppa. Och vad är det de tror på själva? Hej!